Ja, nu är månen rakt över. Oh, då ser man nog i siluetten när den ner. Oj, två! Tre! Fyra! Fem! En till! Jag ser den, han står på kanten. Come on, you bitch! Nu! Ah, tre stycken! Det bara rasar ner. Ah! Det är galet. Kom då. I'm hitting you with my sword and my ugly shot. Det är en enderman här någonstans, va? Kan de också röra ner där uppe? Satbjärv. Har vi inte fått någon hittills eller? Au.